Känns lite som en melloplåtning nu när ni har startat byggsången. Det börjar ju med att rektorn på min skola kom. Och jag... Hur anser du att det går? Ja, det här går så jäkla bra. Nu. Och ni rör inte, ditt hår är perfekt. Just det, okej, vi måste stå stilla. Håret är ju perfekt. Stiligt, där. Vi får lite fria tyglar här, så kör vi bara. God morgon allihopa, hoppas allt är superduper bra med er. För det är det med mig i alla fall just idag. Eller alltså idag är en så sjukt speciell dag. Och ni ska få följa med på den. Alltså har ni följt mina tidigare vloggar så vet ni att jag håller på med ett litet hemligt projekt. Då jag suttit i telefonmöten, skype-möten, lunchmöten, fikamöten, hur mycket som helst. Idag ska jag åka till Stockholm för att gå på ytterligare ett möte. Och då tycker jag att ni ska få följa med. Och har ni mig redan på Snapchat vet ni att jag ska göra det här. Alltså jag spammar så sjukt mycket på min Snapchat just nu. Har ni inte mig på Instagram och Snapchat, lägg till mig där på en gång. Och är ni även inte med i Glädjespridarfamiljen som vi är här på kanalen, prenumerera på min kanal så är ni direkt med i den. Och även glöm inte trycka på plingklockan för att även se när jag lägger upp video så inte ni missar det. Och i och med att jag ska ju till skolan nu, så tycker jag att eftersom det är video så det är ju sjukt tråkigt att följa med mig i skolan, så tycker jag att vi spolar fram till när det roliga händer. Så vi ses efter jag slutar skolan. Nu gör jag det som jag sa att jag inte skulle göra. Och alltså tänk om det kunde gå så här fort att spola igenom en skoldag. Jag har ju varit i skolan nu, men ni liksom slapp det där. Tänk om det kunde gå så fort i verkligheten. Men i alla fall, det jag höll på att säga det var att nu gör jag det som jag sa att jag inte skulle göra. Det jag absolut inte har tid för. Och det är att jag skulle åka hem innan jag tar tåget, för jag ska till Stockholm. För att det blev lite ändrade planer. Jag ska inte hem till Uppsala igen, utan jag ska sova i Stockholm hos en kompis. Så nu skulle jag bara springa hem. Jag slutar 10 minuter tidigare, så det är därför jag har tid med det här. 10 minuter tidigare så sprang jag hem, plockade ner lite tandborste och tandkräm. Och sen nu ska jag skynda mig tillbaka till centralen i Uppsala för att ta tåget. Och alltså förlåt att jag pratar fort, men jag är jättestressad. Det här måste nog vara första gången någonsin jag står och beställer min, eller bokar min biljett, och tåget går om 8 minuter och jag är lugn, för jag är i tid och jag kan boka i lugn och ro. Det här är första gången jag gör det här, det är helt sjukt. Egentligen så avskyr jag att åka tåg vid den här tiden. För grejen är att det är så otroligt mycket folk. Klockan är ju 4 nu och nu har ju typ i princip alla slutat. Så jag går så långt bort på parongen som möjligt. För det brukar inte vara så många som orkar gå så långt bort. Så det är det jag brukar göra. Det är ett tips från coachen kan man väl säga. Så jag fortsätter gå. Det här tåget var längre än vad jag trodde. Ser ni hur långt det är eller? Jag har nästan gått till slutet nu. Så där, det där kan man verkligen snacka om riktig timing. För precis när jag satte mig ner så började tåget åka. Nu, alltså det är det här jag menar. Alltså nu när man sitter så här några vagnar bortåt, då är det typ helt tomt. Det kanske bara sitter 5 pers i den här vagnen. Men längst bort, eller alltså det som är då närmast entrén, där sitter ju folk packade som sillar. Så alltså det är ett riktigt bra tips. Nu ska jag hålla på och ringa lite samtal. Jag ska kolla lite möten och så vidare. Och kolla kalendern framöver, för det är ganska fullbokat. Så jag ska försöka lista ut hur jag ska lösa allt det här. Ja, hej, super. Du, jag tänkte höra med dig angående den 29 torsdag. Skulle det gå att boka mötet klockan... Nu har jag kommit till Stockholm central och jag ska då försöka ta mig till den här adressen. Och jag är ju jätte livrädd för att åka ner i tunnelbanan, för att alltså i Stockholm, för att jag lyckades tappa bort mig där nere en gång. Så nu har jag fått en liten trauma att jag ska försöka hålla mig därifrån. Så jag ska gå dit och det är cirka typ 3,5 kilometer, det är inte jättelångt men det är lite långt i alla fall. Så vi ska försöka hitta dit och först och främst ska jag ta mig ut ifrån centralen. Alltså är det bara jag som tycker att det är svårt att göra sådana här saker? Och det är jättemycket folk också. Jag har nu lyckats tagit mig ut från centralen, så jag är faktiskt väldigt stolt. Sen alltså grejen är så här att jag är så glad. Jag är riktigt glad. Jag hade ett riktigt bra samtal när jag satt på tåget. Och sen så nu, jag träffade precis några av er på centralen som ville ta bild och det var så kul. Och grejen är att det känns som att allting går bra just nu. Alltså jag har mått väldigt, väldigt dåligt, som ni har på Snapchat, och jag har varit en psykolog och så vidare. Men mitt psykologmöte från igår gick så otroligt bra och jag mår så bra utav det. Och jäklar, nu är det på att bli påkörd. Nej, men jag mår så bra utav det och jag tycker det är så kul. Jag vet faktiskt inte om jag går åt rätt håll nu. När jag tänker efter, jag bara går just nu. Så vi hoppas att det här blir åt rätt håll. Jag ska kolla kartan. Alltså jag är så stolt över mig själv. Alltså jag tror faktiskt att jag kommer hitta till rätt plats. Plus att jag ska vara där om en kvart, så jag är i tid. Det här är ju historiskt. Det är ju nästan lite historiskt. Och jag vill bara tillägga det här med mitt psykiska mående. Nu ska jag stanna här. Att just nu mår jag jättebra. Och det är det att man måste säga, man kan inte säga att jag alltid mår bra. För jag mår inte alltid bra. Men just nu mår jag jättebra och det känns som att livet lunkar liksom på. För att skolan börjar fixa till sig. Och mitt privatliv börjar fixa till sig. Och det här, YouTuben börjar gå bra. Alltså, jag mår bra. Kaching!
Sådär då, vi har precis ställt in ljuset till fotograferingen och det gick super super bra och fotografen är super super trevlig. Jag ska nu lägga på lite extra smink tänker jag, för jag vet inte, jag är jättenervös. Alltså jag är nervös. Jag vet inte riktigt varför jag är nervös, men jag är bara nervös. Sen så next person in line till fotograferingen är Sen som sitter fast i Stockholmstrafiken. Så och jag får lite extra tid att sminka mig och sen borde väl de komma snart antar jag. Ka-ching! Så där då, nu har sista man kommit till rakningen, vad man ska kalla. Tada! Bättre sent än aldrig! Och jag kom i tid för första gången, det här är helt sjukt. Så jag har faktiskt läger för er. Nobelpris till mig, nej? Mycket bra, mycket bra. Hur känns det? Känns det bra? Alltså jag är lite nervös, för jag har ju aldrig fotats förut. så, och ja, det känns mycket lättare typ när man är på rörlig, när det är rörligt. När det är stillbild, då känns det som att vad man än gör så ser man konstig ut. Ja. Och det gör mig lite nervös. Ja, nej men nej, det här kommer gå jättebra. Det ser bra ut för dig. Jag har gjort det tidigare, alltså det ser ju riktigt bra ut om ni kollar mig. Mm-hmm. Så alltså jag har gjort det här tidigare, så jag guidar dig igen där. Ja, det känns tryggt, det känns tryggt. Nu kör vi då. Jag kan göra alla tricks. Ja. Ja, bra. Kolla hur det funkar tillsammans. Jag är klar. Det är bra. Jag har för mycket energi för det. Är det? Ja, det är bra. Du kommer snart på. Det är bra. Det här ska vi prata om. Vi har lite attityd nu när vi ska vandra på känslan. Ska vi vara glada eller ska vi vara bestämda? Allting tycker jag. För vi, det är alltid roligast att börja med att sluta mörda. Jag känner mig mest bekväm när jag ser ut som en mördare. Va? Är det så bra? Snarare Lasse. Snyggt, håll sådär. Snyggt, bra, jättebra Kattis. Skitbra, skitbra. Håll sådär Daniel. Jag kommer här. Det där såg ju jätteargt ut. Kan vi sa. Men det är också dåligt. Eller jag gör. Men det är... Jag ser ut som jag ska mörda någon. Eller typ att jag inte fått mat på en vecka. Där är det ju inte väldigt nöjd. Jag ser inte fullt. Vad hände med ditt huvud där? Jag är lite kapat alltså. Jag känner mig som en mini-människa. Jag känner mig som en dvärg, typ. Ja, men det är liksom grejen. Så ser man, känner man sig när man är i närheten av mig. Ska jag ställa mig lite närmare? De här typ, topp 10 supermodellerna. Ja, men då står jag. Ja, men de levererar ju en ny pose varje sekund. Och så står de så här. Och så ser de avslut på varje... Jag fattar inte. Dela på sig. Shit, vad jobbigt det är att vara tjej. Det var samma. Det drar vi bak som jag ser lite house här. Du är lite sminkad i alla fall. Ja, det har jag gjort det. Okej hörni, ja men vi kör lite så här. Fan, ni coola jävlar. Får ni kolla in i kameran här. Stilig. Los Bossos. Där. Får ni. Det går ju rykte på Flashback att ni får där, smitt. Grym. Gör så här med stegvänder. Daniel kommer på den sidan. Kaffe så. Precis. Fixa håret då. Absolut, fixa håret som det känns bra. Det här var ju svårare än vad jag trodde. Det var ju jättesvårt. Nu måste vi båda två se bra ut liksom. Jag tycker att den här posen blir rätt bra. Mm. Det här är alla fina tänder. Absolut. Jag håller din guldkopp, bärkopp också. Där, jättebra. Daniel gick in i bärkopp-mode här ser vi. Ja, det är bra. Jag är kattis här över. Daniel kommer tillbaka till sen till. Bra. Ni kan kolla på varandra lite också. Ja, kolla. Du brukar hända saker. Nej, det är inte här. Kolla på varandra. Nu kör vi lite här. Lite in vad vi ska göra med dem. Fem bilder till. Ja. Då får det bli fem olika poser. Ja. Okay. Bra sätt att driva fram nya grejer. Ja. Driva fram nya grejer. Ja. Okay. Tjena, bilder. Vad är du? Där, nu är det bild två. Nu är det ny pose. Okej. Bilder, och så bild tre. Får ni kolla in i kameran också? Där, bild fyra, ny pose. Kom lite närmare, ni är ju fan. Ja, ja. Ni är inte stela poler, ni är riktiga poler. Där, snygg. Se min hår, får dra bak håret på sådär. Så. Där, snygg. Så. Fan, riktiga poler kär alltså. Där, bra. Kommer gå galant här alltså. Där, jättebra, ni är snygg. Där. Där. Och så nu, kollar vi på bilderna. Kolla på bilden! Han får den trappa. Jag ser jättekort. Boss. Yes. Där, ja, nu vill vi ha svärmorsdrömmen hos Daniel. Där, bra. Ja, svärmorsdrömmen hos Kattis också. Där. Nej, fan, jag kommer gå hem i stugan alltså. Hur anser du att det går? Ja, det här går så jäkla bra. Nu. Och ni rör inte, ditt hår är perfekt. Just det. Ditt hår är perfekt. Okej, vi måste stå stilla. Håret är ju perfekt. Alltså, vet alla om att ni är liksom influencers?
Och då ska vi ha någon bild när ni står med dem där också. Det kan vara rätt. Ja! Det skulle vara jättekul. Ja. Nej, men hur anser du att det går annars då? Går det bra? Jag tycker att det går ungefär... ja. men det går väl, alltså totalt sett så går det ju bra, kan man säga. Sen så finns det ju saker som skulle kunna förbättras. Ja, finslipas lite på. Ja, nu fotas vi. Pressen. Ja, jag bara visar. Kul att du filmar. Ja, men alltså vad tusan. Smile. Kollar du i kameran eller kollar du på... Jag vet inte, var ska jag kolla? Vilken kamera? Jättebra, hörni. Vänta, håll för ögonen och så kör ni blicken på mig. Tjena, grej. Jättebra. Där, båda kollar in i kameran. Och... Vilken? Vilken av dem? Tjena, kameran. Så här är det behind the scenes. Då har jag fått en hand och vinkar lite. Tjena! Tjena, tjena. Hallå, välkommen till den här vloggen. Tjena, vänner. Ja, hallå, hallå. Och så blicken i kameran här. Tjena, och så handen upp i den. Hallå, tjena, hallå. Hej, hej, hej. Där, och så armen runt så där. Vadå? Precis, vänta. Armen runt, Kattis. Armen runt mig. Ni vloggar tillsammans där. Ja. Tjena. Där. Tjena. Åh, den kameran. Tjena, hallå. Hej, hej, hej. Okej, det var allt. Nu får ni inte kolla mer. Det här är ju hemskt. Fatta, folk kommer sitta och pausa det här nu. Och... Oh, det där var ju faktiskt roligast. Nej, men det där var faktiskt en rolig vinkel, tycker jag. Ja. Jag tyckte om det. Behind the scenes på hur man tar fina omslagsfoton. Vi har ju något lunda, ganska många i alla fall. Angående, för att man är vänner med olika youtubers och jobbar med olika youtubers, då är det här ett måste. Då kommer vi definitivt visa vilken som är det mycket. Ja. Så här, Norrström, det är bättre i ögonen. Där. Ja, där, ja. Fan, nu fruktar de här katten. Kommer igång. Där, så kör vi rakt fram. Helvete. Så här, Norrström, det är härliga ögon. Kattis, Kattis. Ja. Ja, vad tycker du? Skitfint. Jättebra. Fortsätt så, han har upp din frukost, du har inte fått frukost idag. Nej, det är fan inte okej. Nej, men nu är det så här årsdömen alltså. Ja. Du är insåg. Nu, ja. Blommor och vin. Nej. Kakor, du påkläder han. Nej, mördare och svärmorsdröm samtidigt. Nej, gud. Den är inte lätt alltså. Nej, mördare och svärmorsdröm. Ja. Det är inte psykopat om inte alla, verkligen. Ja, det där är många bilder. Ja, det är bra. Det kan behövas. Skaka den här. Katsching! Rats! Försöker komma till mitt hår. Jag ska inte stå med två kameror. Ja, jag kör alltid med två kameror så här. Så man kan välja vilken man kan kolla in i. Ja. Jag är jättenervös. Ska vi köra nu då? Hon är verkligen, du är verkligen taggad, alltså 100% taggad. Jag är jättetaggad och jag har för mycket energi för det här. Hoppa på det bara. Den här var ju absolut den bästa bilden av alla. Ja, verkligen. It's me. Riktigt bra, man märker ju vem det är som har liksom, har det i blodet. Okej, ready? Ready, set, go. Sorry. Stiligt, där. Du får lite fria tyglar här, så kör vi bara. Trycker vi jag och Daniel på knapparna här bara. Stiligt. Ja, jättebra. Och så blir killen, ja precis för där. Håll där. Håll där ett par, Kattis. Jättebra. Håll där, håll där, håll där. Jättebra. Där, snyggt. Där, håll där. Hoppa runt lite. Ja, nu får du hoppa runt. Där, bra. Frågan man ställer sig är ju hur många år har Kattis jobbat som fotomodell innan hon kom hit? Vi killen den här många lite. Ja. Oh. Så fan, där, snyggt, jättebra. Grymt. Snyggt. Ja, vi vill ha, nu vill vi ha den personell. Nu står du och ser jävligt snygg ut. Okej, okay. Vad ska vi göra? Du kan bjuda lite mer. Så. Där, snyggt, jättebra. Där, kolla, vi får fram lite mer tänder, lite mer glad. Här ser jättebra ut. Snyggt. Ja, precis. Nu kör hon verkligen så här proffs. Du vet, en pose på varje bild fast det är 13 bilder per sekund. Bra. Bra, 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 bra. Det är jättebra. Kolla, jättebra kanske. Nu ser det fan somrigt, härligt, framgångsrikt. Fantastiskt. Dyrt också. Ja, vad bra. Och jag får kramp i fingret här snart. Där, bra. När en fotograf säger att det ser dyrt ut, då är det den bästa komplimangen man kan få. Dyrt ut. Ja, du såg dyr ut. Såg jag dyr? Nej, men gud. Du blev helt plötsligt en helt annan innebörd på något sätt. Ja, du blev det. Blev du nojig efter att ha sett mig nu, eller vadå? Ja, du måste ha
Det är den stilen. Ja, det var ju så här du gjorde. Ny pose varje sekund. Ja, men vad tusan. Man får väl leka lite. Man har ju sett på filmen vad man säger. Maybe she's born with it. Maybe she works a lot of... Se glad ut. Smile. Du får godis. Mat. Jättebra. Det här är roligt. Jag har jobbat med ansiktet lite ditåt. Det här är skitbra. Jättecool. Mm, den tycker jag verkligen om. Jag tycker det här har gått jättebra idag. Och ni kommer väl få se snart när det blir, eller vet du när det släpps? Nej. De här bilderna kommer då finnas i tidningar och lite allmänt överallt. Men vi får inte säga vad det är än. Och det kommer ju i april. Ja, vi får inte säga vad det är. Någonting. Nej, vi får inte säga vad det är för någonting. Det här är jättespännande. Så vi har fotat och det har gått bra, tycker jag i alla fall. Bilderna ser bra ut, några av dem i alla fall. Vissa ser skit ut, men i alla fall. Slutresultatet blev ju kanon. Ja, det blev det. Självklart. Här, kolla. Nu summerar vi bara vad vi kollar på. Det här var ju fint. Så stående, kanske omslag till tidningen och bara för lite grafiskt. Superbra. Mm. Helt ärligt minns jag inte vad jag sa sist. Men jag har lämnat studion och jag och Riley tog sällskap, en bit i alla fall. Och nu ska jag sitta och vänta för jag hälsar på en kompis på jobbet. Och han ska ge mig lite mat, så jag sitter i bakgrunden av en fin restaurang och väntar på min mat. Jag har även fått hemnyckel till min kompis som jag ska sova hos. Och hon jobbar ju sent ikväll. Så jag ska åka hem till en lägenhet som jag aldrig har varit i. Och jag ska ta tunnelbanan dit. Och jag sa ju tidigare att jag vill inte åka tunnelbana. Så vi ska se hur det här går. Och jag vet inte ens vad jag ska få för mat. Alltså det här är jättespännande. Alltså ser ni hur jag sitter? Jag sitter liksom i ett litet fråd, känns det som, eller någonting. Det är spännande, det här är kul. Alltså jag är så exalterad, alltså idag har varit så sjukt roligt. Och där kommer min mat, yippie! Jag vet inte ifall jag ska skämmas eller ifall jag ska vara stolt över mig själv. För det tog en halvtimme för mig att ta mig från den här restaurangen till, vad heter det, Kungsträdgårdens tunnelbana. Och nu har jag då hittat tunnelbanan. Nu ska vi bara se till att jag tar rätt tåg. Jag tror att det ska gå om 3 minuter om jag minns rätt. Men alltså jag är ganska stolt över mig själv. Fast sen så har vi det här lilla dilemmat att jag ska ta mig... Alltså det är fortfarande ett dilemma. Alltså det är ett dilemma. Men jag är stolt. Jag är stolt över mig själv. Och jag har mat. Så I'm happy. Oj, här var inte tunnelbanan. Eller vänta. Jag fattar ingenting just nu. Jag vet inte riktigt om det är okej att vara så självgod som jag är just nu. Men jag är så stolt för jag kom precis till tunnelbanan. Då kom det tåg, eller det stod där, så att jag bara hoppade på det. Så nu har jag tagit mig till Sundbyberg. Och nu följer jag någon adress på min mobil som jag ska ta mig till. Och det är dit jag ska ta mig. Och så har jag fått portkod, nycklarna ligger i fickan. Jag har mat i handen. Alltså kan det bli bättre? Jag är faktiskt riktigt stolt över mig själv. Jag vet inte. Nu ska vi bara hitta det huset. Jag vet inte riktigt hur många gånger jag har sagt att jag är stolt över mig själv. Men jag har gjort mig lite hemmastad här inne nu. Alltså, jag är så stolt över mig själv att jag har gjort det här idag. För att jag har ju mått så dåligt under en längre period. Alltså det jag tycker är tråkigt nu, det är att man brukar säga att det är så många youtubers som har dåligt. Men grejen är att jag har ju varit här nere, det vet ni allihopa. Men alltså jag är på väg uppåt. Och den här dagen har gjort så mycket för mig. För den visar för mig att jag faktiskt kan göra saker. Alltså jag är kapabel till mer saker än vad jag tror att jag är. Och därför är jag så stolt över mig själv. Och jag vill bara tacka er så otroligt mycket för att ni har kollat på den här sjukt långa vloggen. Och även att ni finns där för mig. Och jag har ju sagt flera gånger, lägg till mig på Snapchat ifall ni inte har mig där. För grejen är så här att ni har visat så otroligt starkt stöd för mig. Och jag visar ju stöd till er, jag vill ge er styrka. Och ni ger ju mig styrka. Och alltså jag har fått så fina meddelanden under de senaste veckorna och allting. Och ni har varit så gulliga mot mig, jag vill bara tacka er för det. Och jag ger er stöd och vi är ju glädjespridda familj här. Är ni inte med den så prenumerera på min kanal så är ni direkt med den. Tycker ni om dagens video, tumma upp den. Och vill ni veta mer, alltså är ni taggade på att veta vad som hände med den här lilla, vad ska man säga, fotograferingen idag med Riley? Alltså det kanske inte ni trodde, det var väl typ det sista ni trodde att jag skulle göra. Men vad heter det, även shoutout till Svante som har gett mig, jag vet inte vad det är, vi ska se, köttbullar. Nice. Jag sa så här igår att om den här fotograferingen går bra idag och allt det här träffar med Riley och så skulle jag köpa mig pommes. Så att jag köpte faktiskt pommes från Donken, för jag känner att jag är värd det. Och man måste liksom bjuda sig själv lite då och då, alltså på saker som man känner för. Man måste ge sig själv belöningar, är det jag försöker säga. Jag vill tacka er för att ni har kollat på min sjukt långa vlogg och jag hoppas att ni tycker om det. Så glöm nu inte, var er själva, älska er själva, så ses vi snart igen. Puss, love you, bye.